Vilken jäkla dag. Alltså jag har världens finaste baby shower. Och nu ska jag avsluta den här dagen med ett härligt bad. Med lite rosenblad ifrån vår rosceremoni på baby showern. Den här underbara rosen. Alltså titta vad fin. Kristall, lite härligt badsalt. Så juligt. Det tog en stund innan jag fattade vad det var som hände. Och det var så mycket, det var liksom alla mina tjejkompisar från mina olika gäng. Och jag bara, hur fan har ni fått kontakt och hur har ni hittat varandra? Och alltså det var, jag blev så jäkla rörd över att de hade gjort det här för mig. Och det var världens roligaste dag. Det gick så fort, men också vi hade med så mycket. Jag skulle äta bajs från olika blöjor som var choklad såklart. Det var olika så här lekar, det var supergoda tårtor. Vi hade en ceremoni där alla la blomblad över mig och Mio för att ge sina blessings till Mio, att hon ska komma till världen, önska henne massa lycka och kärlek, och jag har ju aldrig mått bättre. Som ni förstår så var det här helt magiskt. Och sen fick jag så mycket fina presenter, så att nu känner jag liksom att det är dags att styra upp Mios rum. Jag har inte gjort någonting. Jag och min kille bara, vi gör det sen. Men nu känner jag att jag tar tag i det här idag. Han är ute och fixar massa grejer på huset, så att jag tar tag i alla presenter. Nu jäklar ska vi fixa i hennes rum. Jag är så peppad på att göra ordning det här nu. Och det känns extra kul efter den här boosten jag fick i helgen av alla mina vänner. Det gör att jag känner mig ännu mer taggad på att hon ska komma. Och idag när jag filmar det här, då har jag gått in i vecka 35. Det börjar bli dags. Det är hög tid att fixa hennes rum. Nu kör vi igång. Men först ska jag visa vart hon kommer sova den första tiden. Vi kommer börja med att ha Mio sovandes här inne. I en sån där liten halv säng. Men sen när hon ska flytta till eget rum. Då har vi valt att ha det rummet som är närmast oss. Och sen så när hon blir äldre kanske hon får ta ett annat rum. Här är då hennes blivande rum. Och alla grejer. Så idag tänkte jag styra upp det här. Här har vi hennes vagn, vi har bilbarnstol, massa fina saker som jag har fått på babyshowen. Här är alltså en påse full med kläder och grejer. Jag måste visa upp lite. Och sen har vi badbaljan, vi har, den här köpte jag på Bali i vintras. Jag tänker att jag ska få vara här inne. Så att jag tänker att jag ska styra upp det här inne idag, lite grann. Vi har ju liksom ingen säng och sånt, här tänker jag att hennes säng ska stå sen. Och det här är ju ett gammalt gästrum, så jag tänker att den här sängen får vara kvar. Skjuta in den, för det kan vara bra att man kanske sen när hon är lite äldre och ska lära sig sova här inne, kanske man vill sova här med henne. Jag vet inte. Men nu ska jag börja röja. Jag har både köpt och fått ett gäng nappar, så nu håller jag på att göra en liten napplåda här. Alltså hur gulliga är alla de här små napparna. Och här har vi med en liten giraff på såklart. Alltså. Och de här små napphållarna. Det är så mycket gulliga grejer att man går ju av. Här har vi lite lakan som jag tänker vi ska ha i det här skåpet. Den här lilla babyfilten är ju så gullig. Den fick jag från Forni. Titta de här små ögonfransarna. Och den är så mjuk och härlig. Här har vi ett så gulligt barnlakan. I'm gonna change the world. Oh yes, det kommer du Mio. Lite vanliga lakan och ett en gullig filt. Här är en massa gulliga snuttisar som Mio har fått. De är ju så gulliga. Och en kompis tipsade mig om att jag ska liksom sova med de här själv. Nu så att de luktar mig. Så att när Mio sen sover i vagnen eller när Josef har henne. Så kan liksom hon ha en snutte som luktar mig. Hur gulligt. Jag sover mer än gärna med de här. Och den här fina oljan som min kompis har gjort. Hon har gjort en egen oljeblandning som jag kan ha på min mage. Så sjukt gulligt med massa essential oils. Så fin. Och sen den här superfina kortleken som jag fick av tjejerna på jobbet. Det är alltså, jag älskar kortlekar. Som ni vet, jag drar ju kort varje dag. Och det här är alltså affirmation cards för pregnancy. När man är gravid. Hur gulligt. Jag tänker att vi drar ett kort på en gång. I decide how to feel during pregnancy. I choose to feel vibrant, healthy and beautiful. Underbart. Jag håller helt med. Alltså här är en helt magisk typ sängvagga som jag fick för min kompis Annika, som är helt otrolig. Värsta Bali-viben. Så den här vet jag inte, här ska vi ha hennes säng, men den här känns ju så gullig här i hörnan, så jag vet inte om vi kommer hänga den här så länge. Vi får se helt enkelt vart jag ska ha den här, men den är ju så sjukt fin. Och titta på det här som då kan hänga över. Den här som min då kompis syster har gjort, hennes varumärke. Och då har de tagit en stjärna, en måne och en giraff såklart. Mio får helt enkelt samma spiritual animal som jag har. Vare sig hon vill eller inte. Men alltså det här, jag hade, det är ju liksom det finaste jag har sett.
Den känns ju så spot on. Och hur gulligt att få en sån här personlig. Alltså jag är helt kär. Och även en liten matchande sån här. Alltså så fina. Den här fick jag tidigare av en av mina bästa kompisar Katarina. Men jag måste ju bara visa den. Den är så jäkla fin. På tal om giraffer. Alltså det är en liten Stella McCartney body. Alltså den här kommer ju vara Mios finaste plagg. Och den här jäkla manen på sidorna är ju så gullig att man dör. Några gulliga gosedjur som hon fick. Den här är så söt. Liten kanin, en giraff. En kanin, så gulligt. Och här har vi lite mer grejer. Har jag börjat ställa upp i hennes lilla bord här. Den här underbara kaninen. Och den. Och allt det här har Mios farmor gjort. Alltså hur mycket fint. Det är helt otroligt, den här är så sjukt gullig. Mio kommer bli så bortskämd med massa gulliga gosedjur. Att det är helt otroligt. Alltså de är så fina. Här är alla barnkläder som vi har än så länge. Här är lite saker som vi har köpt. Vi har fått tidigare. Det här har min mormor stickat till min syster. Hur gullig. Som hon hade när hon var liten. Så det är liksom lite gott och blandat. Och här har vi då så mycket fint som jag fick igår på babyshowen. Och jag ska visa upp några grejer. Den här underbara lilla overallen fick jag från mina systrar. Alltså Mios mostrar. Mini. Alltså så himla fin. Jag älskar leopard. Det har de ju såklart koll på. Och Mio kommer ju vara så sjukt gullig den här. Ett till leopardset som jag fick från Klara, Siggi och Fares. Alltså Mios farbror. Och Siggi är Mios kusin. Hur gulligt. Och här är två små liksom färdiga outfits. Det ligger liksom en body i koftan redan. Klar att användas. De var ju så sjukt gulliga. Och så söta nu till hösten. Alltså hur gulligt. Det här är ju så sött att man går av. Allting är så himla fint. Och så lite Leo såklart. Okej, det är sjukt mycket kläder. Jag kan inte visa upp allt. Men min concern är nu att här inne ska vi ha liksom hennes garderob. Och jag känner att de här luckorna är bara för stora. Att allt kommer bli huller om buller. Så mitt mission är nu att åka och köpa någon slags lådor. Som jag kan lägga kläderna i så att det blir lite mer ordning och reda. Men innan jag gör det måste jag visa den här. Som Mia har fått av sin faster med familj. Alltså hur fin. Att det står Mio nere på den. Att hon kommer sitta och gunga på den här sen. Den är så sjukt gullig. Jag hittade inte de perfekta lådorna. Men jag har köpt lite olika lådor. För att se vad som blir bäst. Men min tanke är liksom att. Det är lättare att ha kläderna i de här. Då kan man ha som body. Så man kan ha tights. Eller vad det nu kan vara. Sen kommer jag säkert fördela om det här. Men jag ska i alla fall styra upp och lägga in de olika kläderna i olika lådor. Okej, jag måste visa upp några fler grejer. Hur mycket längtar jag efter att jag kan ha på mig den här t-shirten. Och Mia på sig den här. Aj, aj, aj. Vad gulligt. Okej, jag måste också visa upp den här bebisfilten. Och den här bodyn som jag då köpte innan jag var gravid. På nyår på Bali så var jag och min kille. Vi bestämde att i år vill vi gärna bli gravida. Och efter det så fick jag köpte det här. Hur gulligt. Det är liksom en litet organic bambu liten body. Jag köpte liksom ett set till mig själv i samma material. Så jag och min framtida baby kunde matcha. Och den här filten tycker jag är så gullig. Lite galet kanske. Men det hjälper när man ska manifestera in någonting. Att påbörja energiarbetet genom att köpa saker. Det har jag alltid gjort. Vill jag ha en lägenhet så köper jag grejer till den. You name it. Så att ja, ett litet manifestationstips mitt i alltihopa också. Och sen måste jag ju visa den här som jag och min kille köpte. Nu när vi var och köpte vagnen. Alltså den här är så söt. Och vi tänker att hon... Alltså den är kanske lite för stor i och för sig. Men vi tänker att hon kanske ska ha den här. När det står 0 månader. När hon typ åker hem från BB. Alltså, gud fan vad gullig. Och nu till den absolut finaste bergsällen jag någonsin sett i hela mitt liv. Som jag bara direkt när jag såg kände den här måste Mio sitta i. Kolla på det här. Färgen tycker jag är helt magisk. Och det här, alltså brodyren som är på. Titta det här fina mönstret. Tänk vad fin att ha den här. Så ligger lilla människan där i. Så jäkla gullig. Okej, nu har jag lagt i alla kläder. Känns ändå väldigt bra. Skönt att ha lite organiserat. Och känner ändå att så här, alltså vi har ändå ganska mycket kläder till henne. Självklart behöver köpa lite mer. Sen kommer jag också på att jag kommer behöva ta ut allt det här. För att allt ska ju faktiskt tvättas innan hon ska använda det. Förutom de grejerna som jag har ärvt. Jag har fått lite grejer av Vanja bland annat. Här har vi lite leggings. Lite klänningar. Små strumpor. Alltså hur gulligt. Mössor, bodys och kläder. Så nice.
Mitt nästa projekt här hemma är att installera skötbordet som är försenat. Jag har beställt ett så fint skötbord i trä som ni får se någon gång framöver. Men där ska ju de första blöjorna få flytta in. Alltså hur mysigt. Det blir blöjor. Här har vi en sån där matta man kan byta på om man är ute. Alla våtservetter. Det här har jag ju fått, eller det här har jag förstått kommer vara ens nya bästa vän. De kommer få liksom en ny innebörd i livet som mamma. Så att det är sjukt bra att jag har ett lager nu. Och sen så har vi alltså massa gulliga små bebiskrämer. Ja, ah, wow. Det här ska jag få flytta in i mitt fina skötbord när det är på plats. Alltså de här blöjorna. Det är ju någonting med blöjor, hörni. Det är ju så jävla gulligt och liksom... Ja, det är första gången jag kommer behöva gå och köpa blöjor snart. Så märklig grej, men så mysigt. Som sagt är jag ju i vecka 35 och jag tänker att jag ska ge er en liten update på vad som händer den här veckan ifrån Libro-appen. Glöm inte att gå med i Libro-klubben om du är gravid eller har barn. Så här står det att nu börjar det bli väldigt trångt där inne för bebisen. I can feel it. Och att det kan vara svårt för mamman att hitta ett sätt att sova på. Alltså den här natten och de senaste nätterna. Det är någonting som har hänt nu bara de senaste 3 nätterna. Jag kan inte sova. Jag sover, men jag går upp och kissar mycket mer än vanligt. Och jag vrider, jag vänder på mig. Jag kan knappt ligga på rygg. Jag somnar ju alltid på rygg för jag kan inte somna på sidan. Det är aldrig kunnat göra. Så jag somnar genom att ligga på rygg. Sen vaknar jag, lägger mig på ena sidan. Lägger mig på andra sidan. Så här håller jag på hela nätterna. Det är så skönt att läsa den här appen för man får liksom bekräftat att så här... Allt är som det ska. Och sen så står det också att bebisen går nu upp 25-30 gram om dagen. Den är, ska vara då 44 cm lång. Oh my god. Helt galet. 41 dagar kvar. Det är inte lång tid kvar. Det här kommer gå förmodligen fort. Men också säger folk att sista tiden... Så går det sjukt långsamt för att man vill bara att ungen ska komma. Så vi får se. Men nu känner jag i alla fall lite mer redo när barnrummet är i ordning gjort ish. Hon kommer ändå inte vara där inne i första tiden. Så det känns helt okej. Ni får följa med i någon video framöver när liksom barnrummet är ännu mer klart. Skötbordet är på plats, you name it. Men jag ska visa hur långt det hann idag. Och superkul att ni var med mig i det här avsnittet. Vi ses nästa vecka och tills dess hoppas jag att vi ses på min Instagram. Det heter josefindahlberg.se. Ha en magisk dag, kväll eller när du än tittar. Hej då!